When you open a book, you can be anybody, and you can be different nationality and different sex and have a different age. And so it's like a magic portal to another world. It's a window into another world. So I still feel that way. Now, Joyce Carol Oates is one of the most phenomenal and brilliant writers of our time. Joyce Carol Oates has published over 100 books since 1963. She is obviously one of the most prolific writers there are. The 2010 National Humanities Medal to Joyce Carol Oates for her contributions to American letters. I have often felt that in a sense, I'm a very neutral being and that I have almost no personality. As if I'm a neutral or a transparent medium where this one thing comes by way of the medium into being a book or some writing. So I always felt that I could tell stories that other people were not telling. And I'm sort of looking at how some people are mistreated and there is injustice, a social injustice in our society. And one has to write about that. You described the process of writing a novel as obsession, excitement, anxiety, then melancholy when done, and fear that nothing will ever mean that much again. Probably I was just being a little funny. Yeah, I do miss some novels that I really put a lot of my life into. And when I think back on them, I sort of wish that I was writing them again, or that I could go back and inhabit that time in my life again. Of language is all we have to pit against death and silence. Hej! Välkomna Stig Björkman, Stina Gardell. Vi tar er in här. Ska jag börja ställa frågan till dig, Stig? Hej Stina. Ja, jag förstår. Det gör du rätt i. Stig, du gjorde ju senast Jag är Ingrid. Vad väckte din vilja att göra den här filmen om Joyce Carol Oates? Du har besök först i Princeton. Ja, alltså, dels så bekantade jag mig med Joyce sedan långt tillbaka. Först via en intervjubok. Men sen tänkte jag väl det att det är så vanligt med porträtt på filmskapare, på filmskådespelare och annat. Men det finns väldigt få på författare och liknande konstnärer. Så det var en sorts utmaning. Hur gör man ett porträtt på film med någon som bara sitter och skriver? Mm. Och Stina då som producent, att fånga en skrivande person. Du får gärna komma fram här. Ja, och Stig, kom. Ja, att fånga en skrivande person då och texter på film. Hur tänkte ni kring det? Hur ni ville göra? Alltså, du hade ju redan i princip läst de flesta av hennes böcker. Hon har ju skrivit ungefär 110 böcker. Men vi ägnade ju första året bara åt att sitta ett år och läsa. Och sen var det ett gigantiskt arbete att försöka hitta de citat som på något vis skulle lägga grunden eller ett skelett för hela berättelsen om inte bara hennes litteratur men också om henne som person. Som eftersom hon är en extrem, jag har aldrig träffat en så introvert människa i hela mitt liv. Och eftersom hon bara kontrollerad. Kontrollerad. Och eftersom hon bara sitter och skriver 90% av tiden. Det är skittråkig film. Då var vi ju verkligen tvungna att försöka hitta ett annat berättargrepp. Och det hon också sa som jag tycker är så viktigt att lyfta fram, det är ju att vad ni än gör, banalisera inte mig. Utan försök att lyfta fram mig utifrån mitt verk, det jag gör, och skandalisera inte för mycket mitt liv som man ofta gör i dokumentärfilm. Men det var ju så, förlåt, det var ju så roligt när vi höll på med det här, för att vi var ju hemma hos henne i många omgångar och följde henne på resor också till olika världsdelar. Och då kom vi till hennes hem och så riggade vi upp i något av rummen och så sa Joyce så här: hur lång tid tar det? Så jag kanske tar 20-30 minuter. Okej, säg till mig när ni är klara. Och så gick hon upp till sitt arbetsrum och fortsatte att skriva. Och så tog vi den scenen och så ville vi rigga om, ställa kameran i ett annat rum.
då försvinner Joyce upp till sitt arbetsrum igen. Mm. Och säger hon, hur lång tid tar det? Och så fortsätter hon att skriva. Jag menar, hon, på så sätt är en fantastisk människa. Men som ni säger, bara det hade varit en sämre film än vad det här blev. Stig, du fick ju då tjata i 9 goda år. Vad tror du fick henne att till slut gå med på att du skulle få göra den här dokumentären? Hon säger ju någonstans i början av filmen, du envisades ju och jag ville vara vänlig. Mm. Så visst. Och jag tror också att hennes man Charlie, som har en stor roll i filmen också, gärna ville vara med i en film och övertalade henne. Mm. Och han är ju en stor behållning med filmen, jättefin. Och han finns ju tyvärr inte med oss längre. Men det känns ju fel att säga, men ditt tjat lönade sig helt enkelt. Hon gav efter. Ja. Joyce, ja då. Har hon sett den? Vad tycker du om själv? Joyce såg den för något halvår sedan, va? Nej, hon först så sa hon, eftersom Charlie gick bort för 1,5 år sedan, att hon visste inte om hon vågade se den, eftersom han har en ganska stor roll i filmen. Men hon gjorde det i alla fall, och hon hörde av sig till oss, och nej, hon blev glad. Mm. Och Joyce är ju särskilt aktuell nu med filmen Blond utifrån hennes bok som kommer här på Netflix och visas väl nu på filmfestivalen i Venedig. Det är extra roligt. Vad tror ni den här kan göra för bilden av Joyce eller eftermälet på sikt? Vill du svara? Stina, take it away. Nej, ja, alltså det som vi märkte nu när vi har visat filmen, det är ju att människor som har läst hennes böcker upplever att filmen är en skatt. Att de bara kan liksom äntligen få komma den här väldigt hemliga personen nära. Vi märker också att väldigt många tycker att hon som person är så pass intressant att de vill börja läsa. Men jag vill också slå fast faktiskt det sista, om jag får lov, att jag tycker det är så fantastiskt med Stig. För utan dig och den access som du får till de här stora människorna så hade vi aldrig fått möta en idag fortfarande levande författare som Joyce Carol Oates. Så att det är verkligen en stor eloge. För oftast gör vi ju film om storheter när de inte längre lever, och då kan vi påstå vad som helst. Men du vill det ställa var frågan tanken också, att göra ett porträtt av en människa som lever och är aktiv fortfarande trots sin mycket höga ålder. Joyce är 4 månader äldre än jag. Perfekt. Och det är, sånt är viktigt. Men tack så jättemycket ska vi säga. Du, får jag tillägga en liten sak? Bara det här att det är så roligt. Jag menar, här vi har debutanter. Här kommer regissörer som har gjort ett antal filmer. Och jag som har hållit på i ganska många år. Och jag rekommenderar alla bara att fortsätt och gör film. För det håller er unga och levande. Tydligen, tydligen. Tack så jättemycket Stig Bjerkman och Stina Gardell. En fantastisk film, tack.